För 37 år sedan var jag 10 år. Jag minns det som igår. Liv var fyllt av glädje, fjärilar i magen och tårar. Varje dag var ett nytt äventyr med nya utmaningar. Och idag är det dags att återuppleva den här tiden. Det har blivit dags för mig, Gordon DeVoe. Att leva som när jag var 10 år. För en dag. Glöm inte att prenumerera och slå på notisklockan. För nu börjar äventyret. Välkomna till en helt ny video! Och lyssna på det här. Alltså jag var på att rensa på vinden häromdagen. Och vad hittade jag då? Viktor! Stäng av skit! Nej men! Va? Det känns inte som att du tar mitt jobb seriöst. Nej, sorry. Oh, ja, i alla fall, lyssna på det här. Jag var uppe och rensa på vinden häromdagen. Och vad hittade jag då om inte en dagbok från när jag var 10 år gammal? Och först när jag började kolla i den undrar jag hur många gånger jag blev tappad som liten. Alltså lyssna bara på det här till exempel. Idag har det tyvärr inträffat lite tråkigheter. Oskar och Gustav har kastat sönder det ena fönstret där på skolan med ett mjölkpaket. Förhoppningsvis är detta en engångsföreteelse och upprepas inte igen. Väl, ja, det. Och vad lärde jag mig av det här? Jo, att fönster är ömtåliga. Vad håller du på med? Där har vi investerat i nya X-Ray 2000 fönster. Inte sponsrat, men... Jag kliar på bananen. Kan du dammsuga det här snart? Alltså du tar inte mina sysslor här i hemmet på allvar. Men sen går jag på den briljanta idén att varför inte leva en dag som jag gjorde när jag var 10 år gammal. Alltså göra exakt de sakerna jag skrev när jag gjorde i dagboken under en dag. Vad tycker du om den idén? Ja tja, mitt namn är Viktor och tänk på den här YouTube-kanalen här. Nu kör vi. Glöm inte att prenumerera. Men innan vi börjar det här äventyret, alltså jag har fortfarande inte fått äta min tacos, vilket betyder att vi inte har slagit mitt like-rekord än. Och kan vi slå det? Det ligger just nu på 42 636 tummar upp, så får Viktor och jag äta tacos. Det vore så sjukt. Snälla, allt jag vill är att äta tacos. Vart kollar du? Jag kollar i hörnet där. Okej, okay. Då kollar jag i andra hörnet. Snälla, allt jag vill är att äta tacos. Du spottar när du pratar. Sorry. Men nu börjar äventyret, alltså det här blir sjukt spännande. Lever som när jag var 10 år för en dag. Och vad var det första jag gjorde under en dag? Det ska vi läsa nu. Okej, okay. Idag kollade jag Pokémon åt frukost. Jag tyckte det var ett bra avsnitt, men ganska kort. Inte alla avsnitt lika långa. Nej, jag kollar inte Pokémon. Jag är mogen. Vadå, jag älskar Pokémon. Dissar du precis alla som gillar Pokémon? Ska du hänga ut mig igen? Nu kör vi! Nu blir det Pokémon och frukost. Tack, Sharpedo. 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 Ja, men boka om mötet. Jag måste kolla vad Gordon håller på med. Vi hörs. Tja. Gordon, vad gör du? Jag kollar Pokémon efter frukost bara. Du då? Är det ett skämt eller är du 10 år? Du har en YouTube-kanal att sköta. Alltså, det där var sista droppen. Nu får det vara nog. Snälla, ut och jobba med dig istället. Victor. Jag är 10 idag. Det är därför vi gör det här. Ja, oh, så du är 10. Ja, oh, sorry. Jag tycker Filip är söt, men snygg också. Jag blir glad när vi åker bussen tillsammans. Okej, så här ligger det till. Jag så skriver om en tjej i min dagbok här, Filippa. Så här skrev jag om henne. Och saken är att vi gick i samma klass när vi var 10 år gamla. Här är en bild på vår klassfoto när vi sitter bredvid varandra där. Och nu är det så här att jag har fått tag i hennes nummer. Alltså vi har inte pratat på fett länge. Så jag tänkte helt enkelt ringa upp henne och berätta mina känslor för henne som jag skrivit i dagboken. Och så får vi se vad hon... Säger hon det? Jag tror att jag är helt jävla vrickad. Alltså, jag kan inte göra det på riktigt. Vad ska hon tro, Victor? Vet du vad jag brukar säga då? Nej. Go hard or go home. Nej, men Victor. Nu kör vi. På riktigt, jag kan inte göra det här. Alltså, seriöst. Vad ska hon... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, nu kör vi. Det blir kul. Yes, sådär. Då är det bara att ringa. Jag har lyckats få tag i min... i Filippas. Min gamla flamma, kanske. Nu ringer vi Filippa då. Nej, jag kan inte göra det här. Hon kommer ju... Tror jag är dum i huvudet. Okej, nu ringer vi. Det är det värsta att du får dissa. Tjena, tjena Filippa! Känner du... Hej, hur är läget? Vad sa du? Vem är du? Vem är jag? Det är Oscar från din gamla klass här. Men... Ja, jag känner igen dig också lite, men du Filippa, jag skulle bara säga, du är söt och snygg också är du. Och jag blir glad va, när vi åker bussen tillsammans, då blir jag glad. Så jag tänkte bara kolla, hur känner du för det? Alltså, får jag chans eller hur funkar det här? Alltså ska det ha gått typ 10 år, har du inte gått vidare än? Jo, ja. Ja. Eller? Ja, det vi säger så. Och så får du ha en bra dag. Så. Tack.
Exakt detsamma. Jag önskar dig all lycka. Detsamma. Hej. Hej. Du, hur är det? Är det lugnt eller? Hörru, man kan inte få allt här i livet. Du behöver ta en liten nypa luft. Nej men du, är det lugnt? Nej men du. Gå in. Okej. Oskar, är det lugnt? Det finns fler nålar i höstacken. Nu sms hon också. Haha, sämst. Gjorde läxa också. Okej, så här ligger det till. Jag har frågat alla mina gamla favoritlärare om de har kunnat skicka en läxa till mig. Men ingen har kunnat, så till slut blev jag tvungen att fråga den värsta lärare jag någonsin haft. Martin. Ska vi se på hans uppgift nu. Jaha, Oskar. Då har jag alltså avbrutit min kväll med familjen. Du vet, småbarnsförälder som jag är. Jag har gått ner i garaget, satt mig i bilen för att jag vill komma åt den här lampan jag har. Som sitter här uppe som jag brukar använda när jag spelar in intimt med björken. Och då brukar jag ju spela in någonstans... Ja, bilen brukar ju liksom vara utomhus. Nu ser jag, det här är ju fruktansvärt fult ljus. Men allt det här, bara för att jag ska skicka en jävla gåta till dig, Oskar. För du har sagt att det här kommer bli kul när du klipper ihop det. Ja, men vi får väl se hur jävla kul det här blir då. Här kommer en gåta från Martin Björk. Den låter så här. Vilka tanter är de mest populära? Nej, man saknar ju inte hans lektioner efter att sätta det där precis. Vilken tjurgubba, alltså. Och såklart ska han härma mig med tröjan också. Gåtan då, den var lite klurig så jag får ta mig och fundera. Vilka tanter är de mest populära? Det var av just den här anledningen Martin var den lärare jag gillade minst. Han talade alltid i gåtor och hade bättre skäggväxt än mig. Men jag gissar på mormor, för de hade alltid... långa föräldramöten tillsammans och jag fick sitta i bilen och vänta, så mormor är mitt svar. Kontanter. Lite tokigt. Nu skulle man ju haft lite kontanter liksom, så att slänk med dem och se vad fan jag kanske... Men titta här då, ja. Det är inte kontanter, det är ett litet, ja, ett litet guldkort. Mitt lilla guldkort på SAS. Inget jag behöver skryta med, men det hade jag liggande här, bara så här. Litet guldkort. Klart det är kontanter alltså, Martin. Men Viktor, vad är klockan? Vi måste dra snart. Alla mina Rolex är inställda på maldivisk tid. Det var ju där i min sommarvilla förra veckan. Vänta, jag tror jag har ett tidtag ur i min nya Gucci-väska jag köpte. Ja, det är aktieutdelningstid snart, Viktor. Nej, jag bara skojar. Martin, han var faktiskt min favoritlärare. Alltså, han såg något i mig som ingen annan lärare såg. För en dag hade jag en fästing på nacken som han hjälpte mig att ta bort efter han såg den. Ja, fett schysst. Alltså det är, han är en riktig bror alltså. Ja, kul att se, jättegott. Helt okej för dig, Martin. Så ses vi på måndag nästa lektion igen. Jag kanske kommer lite sent. Tja. Jag tränade fotboll. Det var kul, men Erik var hemma idag. Vi har match imorgon. Det är kul, men tidigt. Fan, kedjan. Smart. Åh, jag längtar till att bli 18 och kan köpa bil. Jävla skit. Hörru, vet du hur man fixar en kedja? Nej, jag är 10, Victor. Vad tror du? Fixar den. Va? Hjälp, fixar den bara. Jaha, okej. Annars ringer jag mamma. Ah, men vad fan, nu går de sen som vanligt. Går han i slow motion, eller? Nej, men sluta gå i slow motion, Gordon. Träningen börjar för 10 minuter, en kvart sen. Vad har du för bortförklaring att du är sen idag, då? Jag punkar på cykeln. Hälsa morsan. Ja, jag hälsar morsan, men du vet, hon träffar Micke nu. Den där jävla Micke! Ja, då blir det bänken för dig som vanligt, då. Gordon. Nu börjar träningen! Kör! Domar! Domar, såg du vad han gjorde, domar? Ja, på! Gordon, kom hit med dig! Herregud, du är verkligen sämst, Gordon, alltså.
Du är sämst i vårt lag, vi ligger sist i tabellen och vi spelar den lägsta divisionen. Fattar du hur dålig du är eller? Kolla på vår bästa spelare, det är en hund. Fattar du hur dålig du är eller? Ja, men Kalle, han är ju bra. Du, nu lägger det till så här. Jag är trött på dig, men kan du sätta den här jävla bollen i ribban 3 gånger? Då köper jag fan en bil till dig, trots att du är 10 år. Du får vänta med att köra tills du är 18, men fattar du? Ja, kör då. Oj, vart du rätt? Vad är det för bil förresten? Ja, på tal om det. Ja, men du vet någon sån här Toyota skit eller något sånt. Vad fan gör jag nu? Attans järnspikar. Du är verkligen sämst, Gordon. Nu är träningen slut. Hem och käka blöja. Hälsa morsan också och skit dina vicker. Ses på måndag igen nu. Var ska du? Ja. Hej då. Ses på måndag. Träningen gick som vanligt, inte så bra. Men jag cyklar hem och laddar för nya tag nästa träning. Jag gått lass och såg en snygg tjej. Victor! Vad har du på dig? Fuck, du kan inte gå runt så här. Va? I'm riding a bike and I can't go home. Yeah, yeah. Jag prövade bygga legot jag fick av mamma. Det var kul, men gick inte bra. Vi ska köpa ett nytt. Sådär, alltså jag känner mig som ett barn som på julafton ska få välja vilket lego jag vill. Vad är det där? Får jag välja det där? Hela djungeljordshuset där? Nej, det ska, måste ju vara från 10. Det här är ju 16 plus. Du är bara 10. Driver. Va? Okej. Okay. Jäkla, kolla den här zebran. Får jag köpa den här? Eller här? Eller just det. Från den här. Snyggt. Snyggt. Kom. Ja, visst. Wow. Wow. Oh, jäkla, här är fan 14. Spide. Fan, nice. Pussel, alltså. Eller lego. Här har vi det, Victor. Vet du om mitt favoritspel var när jag var 10? Ja, det är väl Friends eller något? Nej, Minecraft. Smart. Minecraft. Måste du skämma ut oss hela jävla tid? Nu köper vi spel och går, ja. Legot och går ut. 7 plus 2, det är 10. Kolla här, 7 plus 2, 10. Det är ju perfekt för 3. Det är 3 blir det, eller? Ja. 8, 9, 10. 7 plus 3, 10. Det här är ju perfekt för mig. Bra, Minecraft. Snälla. Tack. Fan, det här är ju nice. Det här är nice. Mamma! Mamma! Tjena, tjena! Du, skulle, är det här bra för en 10-åring? Den är kanon för en 10-åring. Är det det? Ja, så du, definitivt. Perfa. Vill du bygga den ihop med en 10 med mig alltså? Det skulle jag gärna göra. Jag älskar Lego själv. Nice, då drar vi. Ja. Gordon, vart ska du? Gordon! Jag får bygga Lego. Coolt. Nice att bygga Lego i, det är ju Minecraft. Nej, va? Snälla.
snälla. Nu kör vi! Nu! Det är som påskafton här. Och de här bitarna, om man inte äter sig i halsen, då dör man. Instruktionsbrädet har vi här. Panelen du får, kartongen Kalle, den gillar du. Ja, då är det bara att bygga på då. Ska vi se hur det går. Fuck you, det här är ju fan spänn. Det här är ju senast jag byggde Lego, då var jag fan 10 år eller någonting. Nu ljuger du, det var igår. Det kan fan inte vara för 10 år. Det här är ju... Är det typ som att bli astronaut svårt eller? Det är håll tyst svårt. Kolla här, varning för att få något i öga. Vad fan ska man få i öga? Ah! Arr pucko! Aj, inte sådär hårt! Jag. Victor! Jag är klar! Har du gjort det här? Har du gjort det här? Är du 10 år eller? Nej, Victor, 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 vad gör du? Är det här på fan räkningen eller? Att vara 10 år var tuffare än jag mindes det. Det var inte bara lek och skoj, utan dagarna fylldes av relationsproblem, omöjliga läxor, idrottsprestationer, förstörda legohus och kedjor som hoppar. Men var det något positivt jag tog med mig från den här dagen var att allt händer av en anledning och alla motgångar. En dag blir dina framgångar genom att acceptera dem. För vad de är och inte försumma dem. Jag är den jag är och det går inte att ändra på. Att vara 10 år var inte något för mig. Om du gillade den här videon skulle jag bli oerhört glad om du lämnade en tumme upp på den här videon. Och om du orkar även prenumerera och slå på notisklockan. Veckans shoutout går ingen mindre än Vilma Ljungqvist. Och vill du ha en shoutout, allt vi gör, prenumerera, slå på notisklockan och lämna en liten, liten like. Så får ni ha det riktigt bra, så ses vi i nästa video. Ciao! Ciao.